Jag heter Emil Olofsson, jobbar som produktionschef här på Hedlunda Industri i Lycksele. Vi arbetar med obehandlad furu och gör träprodukter till ett av världens största möbelföretag och använder ungefär 1500 kubik per vecka. Vi använder en Goldeneye 501 som var monterad direkt efter vår huvudlinje. Just den här skannen som vi siktar på och ville ha, det hade egentligen allt som vi söker efter. Skanning för att mäta böj och krok. Vi kan mäta färg, vi kan mäta defekter och profilering. Allt egentligen som vi söker efter. Sen vi skaffade skannern så har vi kunnat se att utsorteringen på det material som vi använder har gått ner väsentligt. Vi har gått ungefär upp på 98% materialutbyte i hyven från 80% ungefär. Med hjälp av den här MiCROTEC-skannern så är det ju väldigt lätt att göra vinster. Vi har fått väldigt bra support från MiCROTEC. Det är snabb respons när vi behöver hjälp. Det är raka puckar, det är tydlighet som gäller där också. Jag skulle nog rekommendera MiCROTEC till alla som söker efter en kvalitetsskanner.